hjärtligt välkomna till Teknikveckan denna 7 december. Har det börjat bli kallt ute ännu? Ja, det är Skåne, det är aldrig kallt. Här är det aldrig kallt. Nej. Vi har lite vinter där i... du kanske ville vara med och öppna den? Ja, men tack så mycket. Vi kör en sån joint venture här. Ja. Det var ett tag sedan. Det bara påbörja här utan att... Men jag var så sugen på den här. Mm. Vi har ju lite snö i november och sen så får vi inte resten på den i januari, februari, va? Nej, just det. Det är så det är, va? Mm. Vi glömmer det varje år också, tänker jag. Det här kommer så här. Bussarna bara... Hur tar man sig fram på snö? Ja, precis. Lite täcke bara, ja. Ja. Boken. Boken TKL. Heter, vad är detta? Det är USB-C på den också. Utöver att det är trådlöst då. Men det vet att jag vurmar för det. Mm. Det här är ännu ett gaming-tangentbord. Det är, till skillnad mot det förra gaming-tangentbordet vi hade med från lucka 2, så är det här mekanisk switch. Det är... klick, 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 klick. Mm. Låter nice. Så eventuella partners kommer att störa ihjäl sig. Ja, jag ska säga det att närstående till Teknikveckan får ju naturligtvis alltid vara med i utlottningen. I och med att det är en utlottning så är det slumpen som avgör. Men inte i det här fallet. Nej. Nej. Vi vill inte att någon som vi känner... Nej, det här är ett jättefint tangentbord. Det är det ju. Det är riktigt, riktigt snyggt. Det är... Alltså, men det vi vill säga här är att i våra hem så är det bara vi som får lov att använda sådana här. Och sen så ger vi ANC-lurar till respektive. Ja, precis. Så att, lite slump kanske. Om de vinner. Närstående vinner våra ANC-lurar. Nej, alltså, vad står det? Jag har alltid undrat hur man uttalar rockat. Rockat. 2C. Rockcat. Rockcat, ja. Jag tror till och med det är en liten katt där, va? Ja, titta. Eller en panter. Ja. Jag tänker Thundercats när jag ser den loggan. Ja, ja, verkligen. Det var fin den serien. Det här... De gjorde en remake på den. Eller inte remake, men revival. Nej, det var bättre för. Det var alltid bättre för, men det var inte dåligt nu. Jo, det var det. Det här är då Vulkan TKL. Detta är deras flaggskepp när det kommer till tangentbordet. Det är så snyggt. Det är så lite. För att vara med i utlottningen av det här tangentbordet så prenumerera. Ni kan det här nu. Prenumerera på vår YouTube-kanal. Gå in i beskrivningen, klicka på länken och anmäl er till att vara med. Och för allt i världen, gilla oss gärna också. Och sen så, som ett litet tips, får du gärna hänga på bubblan.teknikveckan.se. Sveriges nya härliga forum för allt som har någon form av mikrochip i sig. Plus renoverings... Oj vad den renoveras där. Ha det bra, så här så ses vi. Hej hej!